Välkomna tillbaka till en till vlogg i den här vloggveckan. Jag håller på att göra frukost här. Gjort mig lite kaffe. Lite vätskeersättning. Postat lite bröd. Egentligen så brukar jag äta smoothie till frukost. Men jag var jättesugen på kaffe. Och det känns konstigt att typ dricka en smoothie och dricka kaffe. Det är liksom två drickor. Alltså jag är jättetrött. Jag försöker ju vända tillbaka dygnet. Jag har ju jobbat natt i några månader. Och jag kan liksom inte minnas att jag har varit så här himla trött på morgonen innan. Det är liksom inte tidigt jag har mitt alarm. Jag har alarmet på klockan 8. Och det är liksom inte så här jättetidigt på morgonen. Jag hade liksom förstått om jag hade varit så här trött om det var typ klockan 5 på morgonen. Så det måste ju liksom vara att jag nu är så van att vakna så sent på dagen. Så det är därför jag är så trött. För liksom visst, jag är ingen morgonmänniska, men alltså att gå upp, att vakna klockan 8 har jag liksom så här kunnat göra av mig själv. Det godaste som finns, det är ju typ rostmackor med smör och marmelad. Det är riktigt fin frukost. Idag har vi avflyttningsbesiktning. Så om en stund, det är klockan 11. Klockan är 9:30 nu, så ska jag cykla till vår gamla lägenhet och så ska jag ha den här besiktningen. Jag ska bege mig till besiktningen nu. Och jag tänkte egentligen att jag skulle cykla, men jag tar faktiskt bilen för gud, för att jag tänkte jag skulle på second hand och då kan jag köra direkt därifrån dit. Så det blir lite lättare att behöva inte komma hem och byta till bil och grejer. Jag är framme nu. Alltså mitt hår. Alltså jag behöver tvätta det så himla mycket. Alltså det är inte ens kul. Det är så fettigt. Men jag ska tvätta det ikväll. Så jag bara har med mig alla grejer. Jag har min fina väska som jag faktiskt har köpt på second hand. Så, här har vi lägenheten. Så jag ska bara plocka undan lite där på diskbänken. Så att man ser lite bättre. Jag vet faktiskt inte. Alltså så här allt de tittar på. Det var inte städningen i alla fall. Vilket är jättekonstigt. Besiktningen är avklarad. Varenda gång vi har en besiktning så, alltså både jag och Sebbe är så jävla nervösa inför allting. För när vi bodde i Ljungby och hade Ljungby bostäder som hyresvärd, så var det ett helvete när det var dags för besiktning. För alltså, de var helt sjuka i huvudet. Alltså helt ärligt. Alltså var det så roligt hur mycket anmärkningar de hade på saker som liksom, alltså de försökte verkligen så här mjölka en på pengar och försöka få en att betala för saker som man liksom inte ens hade gjort. Liksom som när vi bodde i Sebbes jävla studentlägenhet. Alltså, den var inte fräsch när han flyttade in där. Och det var liksom jättemycket, alltså den var riktigt äcklig faktiskt. Och det hade ju sett ut så när han flyttade in. Och liksom, det var typ omöjligt att få rent, alltså spis och typ toalett och sånt här. För det var så ingrott, för att det hade liksom byggts på varenda hyresgäst som hade bott där. Så att det var så äckligt, alltså det var helt omöjligt att få korrekt rent och liksom
Alltså, jag tror vi fick putsa om fönsterna i den lägenheten typ 3 gånger för att de tyckte det såg lite flammigt ut. Bara, alltså, det går inte att göra på något annat sätt. Det såg bra ut liksom. Men de var så jävla... Vi fick ombesiktning typ 3 gånger också för att golvet var flammigt. Men det var liksom för att han som kom och kollade på lägenheten gick runt med sina svettiga strumpor. Så det blev märke efter honom. När vi skulle flytta från 3:an så kom de ju massa med anmärkningar på olika saker. Typ att de skulle behöva riva ut hela jävla toaletten och bla bla bla. Det luktar kattkiss. Man bara, nej det gör det inte. Det luktar ättika här inne för vi hade städat med det innan. Liksom man känner skillnad på dofterna. Alltså så mycket problem vi hade med dem som hyresvärd. Så varenda gång vi har en besiktning nu så blir man ju helt jävla nervös. För man tror ju att de ska alltså göra anmärkningar på allting och försöka alltså ta alla ens pengar och besparingar. Just det, jag skulle kolla öppentiderna bara. Och det är öppet, stänger klockan 6. Yes, då drar vi dit. Äntligen hemma igen. Jag hittade faktiskt lite fynd på second hand. Ibland är det så, ibland hittar man ju ingenting, ibland hittar man jättemycket. Jag hittade 4 saker som jag är väldigt nöjd med. Och jag antar att ni vill se vad jag har köpt. Så det första vi har, det är en skål. Jag tyckte den här var jättefin. Marmor, lite så här orange-brunt marmor. Verkligen jättefin. Och den här tänker jag att man kan ha godis i eller någonting. Där var äggkoppar i samma mönster och material och färg. Men det var bara en. Och jag hade velat ha 2. Om det hade varit 2 hade jag köpt dem också. 49 kronor. Jag hittade de här 2 skålarna. De kostade 18 kronor styck. Och jag tyckte de var jättefina. Lite så här bruna glas. Och så är där ja, men, lite mönster så här på sidan. Jag håller lite på att byta ut skålar och tallrikar och sånt som vi har. Såna här liksom vanliga basic IKEA-skålar, vanliga genomskinliga. Och innan hade vi vanliga helt vita IKEA-tallrikar. De slängde jag och så har vi bara annat porslin som jag tycker är fint. Men skålar och sånt här, jag håller på att byta ut det mot saker som är lite mer, ja men, lite mer unika. Och ser lite mer intressanta ut för... Jag tycker det är så tråkigt att bara ha alltså helt vanliga skålar som exakt alla har. Sen det sista som jag hittade. Det är den här tavlan. För det speglar så. En bukett. Och sen så står det någon text här nere. Jättefin. Jag har tittat på lite liknande posters på Decennio. För att jag vill ha in lite färg, inte allt för mycket. Men jag tycker så här på en tavla så blir det inte så mycket liksom. Så den här tyckte jag var jättefin. Påminner väldigt mycket om de som jag har tittat på Decennio. Den här kostar 30 kronor med då bilden och ramen. Jag tror jag ska byta ramen för jag... alltså jag tycker inte om silver så jättemycket och den... Jag vet inte om ni kan se den, men den är ganska kantstött. Typ överallt. Jag satte den här så länge bara för att så här känna efter. Den är ju lite liten för att alltså vara här. Men jag tänker om vi har en annan tavla som passar in lite bättre med den. Och sen att jag kanske sätter den där på väggen eller någonting. Nu hittade jag den här tröjan som jag ville ha på mig igår, som jag letade efter och inte kunde hitta någonstans. Jag trodde det hade försvunnit i tvätten. Den var här. Den låg i tvättkorgen. Vi har äntligen fått hit den här svarta förvaringen, men den är äcklig. Jag vet inte riktigt om man kan se det på kameran, men den behövs tvättas av. Så jag tänker att jag ska skubba av den
så att den ser lite fräschare ut. Jag blev precis klar med att redigera färdigt vloggen och även göra visningsbilden. Och precis så blev tvättmaskinen färdig. Bra tajmat. Mycket bra tajmat. Den här, den läcker. Så här är helt äckligt på golvet för att det har ju runnit ut. Men här var en vaktmästare som typ fixade, så jag tror inte det läcker mer. Nej. Men vi har typ inga städgrejer här i lägenheten. Så jag kan inte tvätta bort det. Alltså så äckligt här är. Kolla. Alltså de kan ju inte ha städat. Här. Alls. Det får jag göra sen. Jag har alltid en tvättsvamp i tvättmaskinen. För det ska tydligen så här fånga upp allt katthår. Så jag har alltid i det. Vi har inte plockat undan sen igår. Och här står en flaska vin. Här har vi ett projekt för en annan dag alltså. Det här köket. Fy fan. Jag har äntligen... Hej Siri. Siri är jättekälan. Följ efter mig överallt. Vad är det? Jag har äntligen sålt mina böcker. Jag köpte ju studentlitteratur när jag skulle på Katå plugga till tandsköterska. Jag köpte ju typ alla böcker man behövde. Väldigt dumt. För att jag gick utbildningen typ 3 veckor sedan hoppade jag av. Så har jag försökt sälja dem jättelänge nu. Och liksom, vad är det, typ 6 böcker eller någonting. Jag har haft dem ute på Marketplace för 1000 kronor. Jag köpte dem för typ över 4000. Så det är jättemycket billigare. Och sen då frakt om man vill ha det skickat. 149. Jag vet inte. Alltså de är inte använda eller någonting, och jag tycker ändå 1000 kronor är liksom billigt för alla de böckerna. Med tanke på att en bok kostar typ 400 kronor. Men jag vet inte, folk är jättekonstiga på Marketplace. Och så säger de att de ska köpa det, och så... det var någon som jag skrev med som bara... kan du skicka det innan jag betalar... För jag har blivit blåst. Jag bara, alltså jag tänker inte skicka iväg böckerna innan du har betalat. Jag skiter i om du har blivit blåst. Alltså, jag kommer ju bli blåst. Jag bryr mig inte. Alltså, det är inte så att jag bara, jag måste bli av med böckerna. Jag behöver mina 1000 kronor. Liksom, de kan ligga här hemma. Jag behöver inte sälja dem. Så det är inte så här brådskande. Men att få iväg dem. Liksom, jag vet inte riktigt hur folk tänker. För liksom... Varför skulle jag skicka det innan jag fått betala det? Och sen är det lite så här, om man nu köper böcker eller någonting annat på Marketplace och det liksom ska bli skickat till en, alltså då får man ju ändå ta risken att du kanske blir blåst. Om man inte vågar det så kan man ju inte handla på sådana ställen. Och sen är det lite så här också, alltså vad fan, googla mitt namn. Alltså det kommer upp jättemycket. Det kommer upp liksom min Instagram, kommer upp min YouTube, allting, alltså om jag hade blåst folk så tror jag nog att man hade fått reda på det. Jag är liksom ändå alltså en offentlig person, så jag tror nu det hade kommit fram om jag hade försökt blåsa folk. Jag tycker bara det är, ja, det är lite konstigt. Alltså man kan ju söka upp folk innan man handlar från dem och sånt här också. Väldigt enkel köpare här som jag fick kontakt med. Hon bara liksom, jag köper dem, och skickade sin adress och så skrev jag att hon skulle swisha, och så har hon redan swishat. Så väldigt enkel att ha att göra med. Tyvärr är majoriteten av människorna på Marketplace inte enkla att ha att göra med.
Det var som om jag skulle sälja våra utemöbler. Alltså jag la ut dem för jättebilligt, typ 200 kronor bara för att jag ville bli av med skitet. Och jättemånga som skrev och sånt här. Och sen så var det någon man som liksom så här, alltså han ville ju typ inte ens ha det, för han bara, ja, jag kanske kan komma nästa vecka, min kompis kanske kan hämta det, liksom, nej. Och sen då Sebbes syster hörde av sig och sa att hon ville ha dem, så hon fick ju möblerna. Så skrev jag bara, ja men varorna har blivit såld liksom. Och då blev han skitarg och aggressiv, så jag var tvungen att blocka honom. Liksom, alltså folk kan inte bete sig. Det är Sebbes lin redovisning. Ja, det är inte mina kurs. Min kurslitteratur. Jag tror det är alla. Annars får jag bara skicka ett paket till i så fall. Jag hoppas det funkar. Jag skulle egentligen få ett paket levererat nu ikväll. Men de hade felsorterat det, så att det kommer inte komma idag. Ja, så det kommer väl någon gång nästa vecka. Jag ska byta om till mina träningskläder. Jag tänkte att jag ska gå och posta paketet med böckerna, så att det är gjort. Och så ska jag ta mig en liten promenix, så att jag får lite frisk luft idag. Alltså det är tur att jag har två batterier till den här kameran, för alltså batteriet håller fan inte länge. Alltså det håller typ 2 timmar max. Jag gick på en så härlig rumba. Sätter jag där. Jag gick i Pålsjö och det var så himla fint. Och fåglarna bara kvittrade och så här riktigt härlig sommarkväll. Jag måste verkligen tvätta mitt hår nu så att det hinner lufttorka lite innan jag ska föna det. Jag hatar verkligen att tvätta håret, för det är en så jävla lång process. En gång i veckan, det brukar oftast bli en gång i veckan, ibland fler, så brukar jag alltid skrubba kroppen. Och jag använder alltid såna här skrubbhandskar. Och det är så, alltså det känns så himla skönt efteråt. Man får liksom bort så här alla döda hudceller. och det känns så fräscht. Och sen om man har brun utan sol, det har jag just nu. Jag har smörjt in mig nu när det har blivit sommar. Jag tycker inte om det så himla mycket. Jag känner mig ganska fläckig. Men i alla fall, bara skrubba av brun utan solen. Och liksom lägga på en ny fräsch applicering av det. Så himla skönt. Men alltså, skrubba huden, verkligen rekommenderar jag att göra det. Man känner sig så mycket mjukare när man gör det. Alltså nu precis hade vi så här riktigt, båda två hade ett riktigt utbrott. Jag tror att jag har nämnt din blogg innan, men vår spis, de som har bott här innan, har väl troligtvis inte tagit sönder, men alltså så här lossat på skruvarna och sånt här för ofta. För att det går liksom, gängorna är helt sönder. Så handtaget liksom ramlar av när man drar i det, och då ramlar ju hela framsidan av ugnen av.
Och det hände precis. Och alltså det, att försöka få ihop den, alltså det är så jävla svårt. För den går liksom inte att få in skruvarna i hålet. För att det är ingenting som liksom sätter sig fast. Så jag antar att vi får felanmäla spisen. För den är totalt värdelös och liksom, det är ganska frustrerande att så fort man ska öppna spisen så ramlar hela handtaget och framsidan av. Det var jätteskönt att duscha. Jag tog mig en kall dusch. Det är så skönt nu när det är så varmt. Jag sa ju innan att jag skulle styla mitt hår, men alltså jag pallar inte. Jag orkar verkligen inte ställa mig och hålla på och göra en jävla blowout och skit. Alltså jag kommer ångra mig så mycket imorgon, det vet jag. För håret kommer vara kaos. Jag har satt mig här i soffan i alla fall. Har min lilla kalender. Det är här allt händer. Allt jag planerar, det här är nästa vecka. Här har vi denna vecka. Det är snart dags att köpa en ny almanacka och jag är så taggad. Alltså jag älskar och jag köper dem på personligalmanacka.se. Hittade dem för flera år sedan när de skrev till mig för att göra ett samarbete. Och efter det så har jag liksom alltid köpt mina almanackor hos dem för att jag tycker om dem jättemycket. Och jag längtar så mycket tills, jag tror när jag går ut i slutet på augusti. Och jag längtar så mycket tills jag ska designa en egen igen. Nästa gång ska jag ta en som är mindre. För jag tycker den här är lite, den är för stor. Och jobbig att ta med sig liksom. Det är liksom skönt att ha så mycket plats att skriva på. Men den är inte praktisk. Så nästa gång ska jag ta mindre. Och jag längtar så himla mycket tills jag ska designa min nästa almanacka. Jag ska bara se på lite TV. Jag har börjat se om senaste säsongen av American Horror Story. Jag har redan sett den en gång innan. Jag sen en gång till. För att jag gillade viben. Jag gillar det här med 80-tal. Och jag gillar musiken. Och ja. Jag tyckte om den säsongen så jag ser den igen. Och sen American Horror Story är liksom så här. Det är så skruvat och konstigt. Och allting är bara ett stort jävla frågetecken. Så jag känner att man kan se säsongerna flera gånger. För att man hittar hela tiden nya saker som man inte tänkte på första gången man såg det. För att det är så jävla konstigt. Förutom vissa säsonger då. För där är ju några säsonger som suger röv. Men annars så händer inte så jättemycket mer. Men vi ses ju i nästa vlogg. Som är imorgon för mig. Men i övermorgon. För er. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå. There's a new day that will come again tomorrow.